Idag är vi hemma hos Sandra Dahlin och ska prata om allt ifrån hennes bästa häst Itchy till hur hon har tagit sig dit hon är idag. Så häng med oss! Itchy är en rätt så speciell dam som har väldigt mycket integritet och en riktig diva. Hon är duktig på att styra oss andra. Sen berättar hon om hon vill ha saker och ting. Men hur löste du det då? Jag har alltså väldigt mycket tålamod bara egentligen. Jag kände det var ingen idé att försöka se åt henne på skarpen liksom. Vad skulle du säga att Itchy betyder för dig? Ja, alltså hon betyder mycket som helst. Både liksom känslomässigt men sen för min karriär så betyder hon ju liksom allt just nu. Och att det är ju en nackdel då när man bara har en häst på den här nivån. Som om man ser förra sommaren så gick ju hon omkull i hagen. Hon gjorde sig ganska illa, det var ju alldeles före SM. Ja, det tog ju sin lilla tid. Hon blev liksom sned i länden och fick jobba jättemycket med ekoterapeut och sånt. Sen så hann vi bara två tävlingar och sen så blev det Göteborg och sen blev det corona. Ja, vi var inne lite på det, men har du liksom fler val som har varit viktiga för din karriär? Ja, men alltså det har ju varit väldigt bra tror jag att jag har tagit mig iväg och jobbat på olika ställen. Sen någonting som var otroligt bra för min karriär. Jag fick Ajax-stipendiet av Ulla Håkansson och åkte till Kyra och Richard i England för pengarna. I två omgångar var jag där och tränade. Har du stått i några så här vägskäl då? Man tänker så här, ska jag gå höger eller ska jag gå vänster? Ja, men lite liksom. Kanske att jag funderat ibland om jag ska fortsätta med verksamheten här eller om man skulle. Nu har jag väl ändå landat i att jag jobbar här liksom. Egen verksamhet. Men funderade nog en del på det förut om man skulle ge sig iväg igen någonstans och jobba hos någon ryttare. Mm. Och det är också för att jag har ju henne och sen har jag ju tre avkommor till henne nu. Den första liksom, tävlingen som jag kände så var ett avgörande ögonblick. Det var Falsterbo när hon var 7 år. När vi vann 7-årsfinalen. Det är sånt där ögonblick som jag aldrig kommer att glömma. Det hade jag verkligen inte förväntat mig. Och sen så gick finalen så jävla bra och vi lyckades vinna och liksom, det var ju ingen som hade förväntat sig, inte jag heller. Om du tänker så här 10 år då, långsiktigt? Ja, alltså drömmen, målet vad man ska säga, jag vill ju rida mästerskapen och Tokyo finns ju i tankarna. Jag tror ju att det är det är hästar man vill hålla på med, att det är viktigt att man är mycket med hästarna och lär känna hästarna, hur de fungerar och att man verkligen får en bra grund att stå på. Och det gäller både liksom hästarna som djur, hur de fungerar och sen även ridmässigt. För det finns liksom inga genvägar.